Ett rörligt månadspris innebär att du som kund betalar snittpriset som elpriset var föregående månad, alltså efter att en månad har passerat. Det är det vanligaste elpriset som finns på elmarknaden idag som kunderna har, och det innebär att du som kund inte behöver tänka på när du använder din ström.